Hej, idag ska vi titta på linjer i allmän form och vi ska titta på lite linjär regression. Till att börja med så kan vi säga så här, allmän form är ett sätt att skriva linjer på. Om vi tänker följande exempel, att vi säger att vi går och köper någon slags dyrt godis för 12 kronor per hekto. Och så går vi och köper något annat godis för 8 kronor per hekto. Och så säger vi att det här kostar totalt 90 kronor. Då skulle man ju kunna skriva en ekvation för det här som är 12x plus 8y är lika med 90. Om vi tittar på enheten här, 12, det var ju kronor per hekto. Och x är då i sådana fall antalet hekton. Plus 8 som var priset för det billiga gånger antalet hekto av det billigare. Och det där var ju det dyra. Tillsammans ger det priset för det dyra och det där är priset för det billiga och det skulle bli 90. Då kan vi fundera lite grann kring vad är det här för någonting? Vad skulle vi kunna tänkas köpa för olika kvantiteter av de olika, hur mycket av de olika skulle vi kunna köpa och det kostar 90 kronor. Och då skulle vi ju börja med att kunna ställa oss frågan bara så där om vi köper, vad ska vi hitta på? Vi köper 5 hekto av det där till exempel. Som x är lika med 5 säger vi. Hur mycket får vi av det andra då? Om det där är lika med 5 så blir det där 60. Så då får vi 60 plus 8y är lika med 90. Och så kan vi flytta över den dit och då får vi att 8y är lika med 30. Och 30, det går inte att dela jämnt på 8, men vi kan kanske få ett närmare värde. Så vi delar 30 med 8. Och vad kan det tänkas bli då? Det blir ju 24 går ju jämnt 3 gånger. Så det blir 3. Och sen så får vi 6 åttondelar. Och 6 åttondelar är väl så mycket som sådär. Så om vi köpte 5 hektar ena så ska vi köpa 3,75 av det andra. Vi skulle kunna testa och sätta in det då. 5 gånger 12 blir 60 och 8 gånger 3,75 blir 30. Så då blir det 60 plus 30 och det är ju 90. Om vi skulle säga så här att vi säger att x istället är, vi hittar på något spännande. Vi säger att x är 1 istället. Då får vi i sådana fall att 12 gånger 1, det vill säga 12, plus 8. Y ska vara lika med 90 igen. Och på samma sätt då får vi att Y kommer vara lika med, vi flyttar över 12 dit och vi får 78. Och sen så delar vi det med 8. Vad händer då? 8 går ju att dela igen. 80 delat på 8 är ju 10. Så det här kommer bli 9,75. Hoppas att min huvudräkning stämmer där. Så om vi köper ett hektar ena så kan vi köpa det där och det andra. Vi kan ju inse att vi kan köpa nästan hur många olika antal hekton så länge totalpriset hamnar under 90. Och om vi köper 1,5 hektar så får vi köpa något annan vikt på det billiga godiset och så vidare. Vi ska titta lite på hur vi skulle kunna se det här i algebra då. Nu har vi sett att där skulle vi kunna tänka oss att två punkter. X är 5 och då är y 3,75. Om x är 1 så är y 9,75. Om vi tittar på det här i algebra så skulle vi kunna göra så här. Vi tar och visar. Nej, det skulle vi inte visa. Vi skulle visa ritområdet. Ska vi visa. Den där behöver vi inte ha. Och vi skriver in här nu den här som vi hade alldeles nyss. 12x plus 8 är lika med 90. Så skriver vi in den. 12
x plus 8y är lika med 90. Då får vi en linje här uppe som vi kan zooma ut lite för att se bättre. Här ser vi en linje. Och då kan man ju fråga sig, fick vi med någon av de här punkterna som jag sa att vi hade? Och då kan vi fundera på om vi skulle kunna sätta dit en punkt när x är lika med 1 och se om det stämde då. Då ska vi se om vi kan få en vid x lika med 1. Inte riktigt. Vi flyttar den lite grann. Nej. Då tar vi bort den och så ser vi vad som händer om jag skriver in. Jag ser att linjens ekvation kallas för f där. Jag kanske kan skriva in f av 1. Ja, då fick jag något annat. Okej, sista försöket. Jag skriver in en till linje här. Ni behöver inte förstå hur man tar den där linjen. Jag ska bara försöka lösa det här problemet. Ni ser att den linjen ligger där vid x lika med 1. Och så får jag skärningspunkten där och vi ser att när x är lika med 1 så är y lika med 9,75. Och samma sak kommer ju då hända vid den andra punkten. Så den här linjen kan man säga ger någon slags förhållande med om vi köper 2 hektar av det ena godiset, av det dyra godiset, hur mycket kan vi köpa då av det andra och så vidare. Och ni ser ju som sagt att det här representerar en linje. Och linjer har ju vi tidigare pratat om att de är lika med, att de kan skrivas på formen y lika med kx plus m. Så vi ska försöka skriva om den här linjen till k-formen som den också kallas. Och då ska vi backa tillbaks till vår startuppgift där. Vi kan försöka få med den där originalekvationen där uppe, den där. Jag skulle vilja skriva det här på formen y är lika med k gånger x plus m. Kx plus m. Det betyder att jag måste ha y självt på ena sidan. Och för att få det så flyttar jag över 12 till andra sidan och delar med 8 sen. Så jag kan göra ett steg i taget här. På den andra sidan då så får vi minus 12x. Jag skriver det först för att få det så det stämmer överens med k-formen så bra som möjligt. Det är inget nödvändigt men det kan vara bra. 90 kommer sen. Och det där var ju dessutom 8 ju. Och sen delar jag med 8 på båda sidorna. Och då får jag att y ska vara lika med minus 12 åttondelar gånger x plus 90 åttondelar. Om jag skriver det här i decimalform så får jag att y är minus 1,5x plus 11,25. Sådär, så nu har jag skrivit den där i k-form och vi kan ju titta på hur det ser ut i GeoGebra också. Och då kan vi skriva in y är lika med minus 1,5x plus 11,25. Så har vi en lasing linje på där. Vi kan ta bort vår gamla linje och vi ser att vår nya linje är precis densamma. Vi ska titta på några saker när det gäller den här typen av linje. Vi kan ta tillbaka den ursprungliga linjen som vi hade i allmän form som det kallas. Jag kanske skulle förklara det också innan vi går vidare. Allmän form på en linje kan vi säga. Det är en linje som uttrycks på det här sättet. Att vi har en koefficient för x som kallas för b. En koefficient för y. Nej, en koefficient för x som kallas för a. En koefficient för y som kallas för b. Och så har vi en konstant och så ska det här vara lika med 0. I k-formen så ser det ut så här då. Y är lika med kx plus m. Så den här ekvationen jag hade nyss, den var inte riktigt på allmän form eftersom den där stod på den sidan. Men det här är allmän form när vi skriver allting på vänster sida så här och är lika med 0. K-formen, då har vi y själv på ena sidan. Och jag tänkte att vi skulle titta på en grej nu, hur vi ser lätt vad skärningen med koordinataxlarna är.
Jag ska försöka rita ett litet koordinatsystem här. Det kanske inte blir så bra alls. Men om vi säger att det ser ut så där, så kan man säga att den där skärningspunkten där med den koordinataxeln, oavsett vad den skär, så är ju x-koordinaten 0 där. Och koordinaten för den punkten där, så kan vi säga att oavsett vad den skär så är y-koordinaten 0. Så om vi tittar på det vi räknade ut här i GeoGebra, så kan vi se, om vi tar den här ekvationen nu då, inte riktigt skrivet i använd formen, nästan. Och så skulle vi vilja veta vart den skär y-axeln till exempel. Där den skär y-axeln, där är x 0. Så skulle vi kunna sätta in x lika med 0 här. Ska vi se om jag kan göra det längst ut i höger här. Vi gör en liten parentes här. Så om x är lika med 0, det vill säga att vi vill hitta skärningspunkten med y-axeln, så blir det ju 0 det första. 12 gånger 0 plus 8y är lika med 90. Så 8y är lika med 90. Och vi ser här också att om jag delar med 8 på båda sidorna så kommer jag ju få 11,25. Och det var ju mitt m-värde förut. Så det vet vi då att det stämmer. Om vi tittar på GeoGebra så ser vi att det kan nog vara ganska så troligt att här har vi 11,25 om vi zoomar in där. Och för att hitta den här då, om vi skulle vilja räkna ut det, den där, då behöver vi ju sätta y till 0 eftersom längs x-axeln så är y-koordinaten 0. Så då får vi sätta in 0 på y:s plats och lösa ekvationen här av 6x är lika med 45. Från början såg det 12x är lika med 90, men jag har bara förenklat det lite. Bra, så det var det om linjer i allmän form. Vi ska titta på någonting som heter linjär regression idag. Regression. Och det här är ett, ska man säga, en metod för att hitta en så bra linje som passar till en massa olika data. Säg att vi har mätt någonting och så har vi satt ut massa olika punkter här som vi har gjort någon slags mätning. Så de här punkterna ser ju ut att ligga på en linje, men skulle vi dra en linje mellan två av dem så skulle det inte passa så bra med resten. Så det finns ju någon bra linje här som ligger typ i mitten av alltihop. Ni ser att det blir inte så bra ritat, men ni förstår konceptet i alla fall. Så vi tänker så här, nu har vi gjort en mätning på något sätt. Vi har en, här vi säger vi har en, här har vi någon tank med vatten. Här har vi vatten och så gör vi ett hål och så åker vattnet ut här. Samtidigt så mäter vi det här. Så vi mäter höjden här och vattnet rinner ut här nere i botten. Och vi tar tiden och någon antecknar hur hög höjden är på den här vattenpelaren under tiden. Och så säger vi så här att vi har skrivit in det här i GeoGebra, i kalkylbladet. Så har vi skrivit in det så här med olika tidpunkter. En sekund, två, tre, fyra och så vidare. Och här är då vattenytans höjd. Så det behöver vi skriva in först. Om vi markerar det här på något sätt så kan vi göra så att vi tar och skapar en lista med punkter. Så vi tar skapar en lista med punkter. Och så kan vi kalla den för något pedagogiskt. Den får jättegärna heta lista 1 också, men jag kallar den för data. Så det är våra mätdata. Och då får vi upp dem här i ritområdet. Och vi kan stänga det där fönstret så länge. Nu ser vi här att vi har fått dem här i ritområdet. Och vi vill zooma lite bättre så vi ser dem här på ett snyggare sätt. Vi ser att de verkar ligga på en linje, men ändå inte helt och hållet. Som jag sa förut, skulle vi anpassa en linje för just de där två punkterna som passar perfekt där, så passar det inte alls så bra för de andra. Så lösningen på detta är någonting som kallas för regression. Och vi kan börja med att skriva regression. Och så ska vi välja en som heter regressionlin. Ska vi se om ni kan se vad jag håller på med här.
Vi gör så här. Om jag skriver nu så ser ni. Om jag börjar skriva på regression. Regression. Så kommer det upp en massa alternativ här. Och så en lista med punkter. Och listan heter ju nu data. Och då måste jag skriva precis det den heter. Data. Sådär. Annars blir det tokigt. Och så trycker jag enter. Vad händer då? Jo, den här anpassar ju då en så bra linje som möjligt, ser ni. Att den här linjen, den passar till mer eller mindre alla de här punkterna. Några ligger över och några ligger under. Men det blir inte helt fel någonstans, om vi säger så. Så den här regressionen som kallas för linjär regression, den anpassar en rak linje till en massa punkter som ligger så där. Kan se om vi kan flytta på de här punkterna. Ni ser ju att om jag flyttar på en av de här punkterna så anpassar sig kurvan lite grann efter det. Och såklart så blir det här rätt så tokigt om den där mätningen då skulle vara helt fel. Eller om mätningen ska se ut så här till exempel. Det är ju inte alls någon rät linje ser ut som. Då kanske man får anpassa någon annan sorts funktion. Men det ska vi inte ta upp en på tag i den här kursen. Så vi får tänka oss att det vi mäter är någorlunda linjärt. Att punkterna i vår mätning ligger på en linje. Och då kan vi anpassa en linjär funktion. Det var allt. Hej då!